Och var kommer du ifrån? Härifrån, Kalmar. Och en sista liten fråga jag brukar ställa så här. Alicia, vad är det som gör dig riktigt glad? Jag blir riktigt glad när jag är med min familj och mina vänner. Härligt. Och Alicia, du står här idag för att Gud på flera olika sätt har rört vid dig. Och då... Ja, det tror jag. Alicia, vill du då döpa dig till Kristus för att leva med honom i ett nytt liv? Thank you.